Att man måste korsa flygbanan för att komma in. Nu är det dag 3 och vi ska åka till Gibraltar. Och det är ett eget land. Så vi ska kolla på de vilda aporna. Det är typ de enda vilda aporna i Europa. Alltså man blir fan, gråtfärdig för man bara, alltså verkar jag så jävla dum i huvudet liksom. Fuck me. Ja. Jag blir bara så jävla sur på mig själv. Att jag verkar bitchy liksom, när jag inte menar vad det. Jag kommer börja med the deep talk i delfinklippen. Hej och välkomna, idag ska vi köra lite fakta om Gibraltar. Vi ska åka till Gibraltar från Spanien. Från Marbella åker vi bil. Ja, ni får se. Det kommer nu. De enda vilda aporna i Europa. Så det blir nice. Får vi se om vi hittar dem. Aporna heter tydligen berberapor. Berberapor. Sen så kanske vi ska kolla lite på delfiner också, för det finns där. Yay! Idag mår jag mycket bättre. Bättre med sömn och amazing. Det är så himla typiskt. Stressade för att de öppnar Eurocar 9 och nu är klockan 9:30. Så killen har stått i kö och vi, nu precis har de gått iväg för att hämta bilen. Så att vara på ett ställe prick, ja, lite mer manjana kanske. Jag åt precis en macka som var jättemumsig. Det var en riktig mumsig macka. Köpte vi här inne och nu väntar vi på att vi ska få en Mini Cooper. Sen är det iväg till Gibraltar. Jag har med mig badkläder. Och sen så är det delfinwatch och kanske valkodning också. Vi ska åka linbana upp också till ett ställe där det finns vilda apor. Jag tror jag sa det förut, men då. Vad fint är med bergen i bakgrunden. Eller framför. Jävlar, nu är det 120. Håll i hatten så att du ska öka 40 km. Fattar vad läskigt att köra bil första gången i ett okänt land. Inte för att Spanien är så jävla okänt, men still. De körde ju också som galningar, kan ju tilläggas. De körde typ så här 140 på 120 vägar och etc. Kör 30 i så fall. Var fjärde avfarten i rondellen, den här rondellen, det är korrekt uppfattas. Personligen älskar jag själv när någon annan typ ger info om platser man ska besöka eller något sånt där. Så därför vill jag dela med mig till er också, som han gjorde här i bilen. Så att det där är liksom den södraste punkten i hela Europa. Sen har det varit lite krångel i Gibraltar angående vem som styr landet och vem som ska äga det. År 71 före Kristus, för jag tror, visst är det F och sen KR, det är väl före Kristus, I think. Intog romarriket Gibraltar. Orten, klippan och allt fick då namnet Julia, Konstantina Kalpe, efter Julius Caesar och Konstantin den store. Det hände väldigt många erövringar fram och tillbaka i Gibraltar, vi kommer inte berätta om alla. Men 1493 tog Spanien Gibraltar. Och 1704 tog England Gibraltar. Det var en brittisk armé som då tog Gibraltar från Spanien med 5000 män. Och de blev jätteförvånade när de väl kom fram. För det var bara 500 män som kunde försvara sig. Så de hade erövrat på 2 dagar. Och sen dess har det varit engelskt. Men Spanien har gjort anspråk och frågat några gånger omröstningar, folkomröstningar, om Gibraltar vill bli spansk igen. Och majoriteten har sagt, no, det vill vi inte bli. Nu ser vi den här fina olinbanan. Nu ser inte jag den. Ja, den är där i alla fall. Den ska vi åka. Här är vi kartan. Nu är vi i Gibraltar. Visade bara passet 2 gånger. Men ja, får vi se vart vi... Man ser på Google Earth att man måste typ korsa flygbanan för att komma in, men... Nej, det gjorde vi inte. Vad det här var? Landningsbanan.
Ja, då måste vi tydligen korsa landningsbanan. Du får skicka den. Ja. Kommer ett plan ska man springa liksom. Ducka. Rå ihop sig till en boll och hoppas det är över. Ja. Där borta är flygplan. Det känns lite osäkert att de bara låter den vandra rakt över en airstrip. Japp. Men där borta, är det stan eller? Där, rakt över. Är det så långt? Det är Spanien. Ja. Nu står jag mitt på landningsbanan. Ja, och dit ska vi. Oj, det där är ett skepp. Och de är på väg in dit. Jag fyller med humana sen. Jag behöver det för att inte ta sig ut. Jag tar en tjock innan vi går på oss. Namnet Gibraltar kom från den arabiska någonting. Vi ser Tibial Tarkin Targisberg efter den moriske härföraren Tariq ibn Sayyad. Som sen sa Gibraltar. I don't know. Men något sånt här. Här har jag räkor med mangosalsa. Och till den har gambasiräkor. I någonting. De ska vara starka. Sen har bröd med cheese. Vitlök. Salmon roll. Och parmesankyckling tror jag. Och svärdfisk. Filéerna var jättesnyggt gjorda alltså. Det ser nästan som köttbitar. Och utsikten. Kan du spotta igen? Känns det kåpa. Ja men det kanske är jättegott med kyckling. Fortsätt simma. Jag märker att det finns vatten. Det är typ en som ser ut som en abborre. Kolla. Den där är randiga. De är som är längre ner. Ja. Jag skiter i det här. Felicia, före update. Hur ska det bli när vi går på då? Hur känns det? Är du skörad? Skörad som fan. Men Felicia har lovat att späckhuggarna kommer inte välta oss i alla fall. Alltså, herre jävla gud. Alltså, jag undrar riktigt hur jag är fucking funtad alltså. Vad är det jag sitter eller står och säger? 3 sekunder innan bara... Ja, Felicia är lite rädd för vatten. Och sen så säger jag, men hon har lovat att inte späckhuggarna ska välta oss. Man bara, men alltså, varför drar jag upp det ens? Varför, vem, klart jag inte vill påminna min vän om läskiga saker som kan hända på vattnet, liksom. När vi ska gå på vattnet är jag dum. Alltså, som sagt, dum i huvudet. Det var ett tag sedan som jag spelade in det och nu tänker jag så här, det är lugnt. Jag är inte, härjar inte om det just nu. Det är inte hela världen om man säger fel. Bara gå vidare och be om ursäkt om du har sagt någonting som är dumt. Om du vet om att du har sagt någonting som är dumt. Om du är ovetande som jag här. Ja, det kan bli sånt ibland. Men anledningen till att vi pratade om späckhuggare, det var ju för att vi... Ja, det finns artiklar om det. Vi går in på det i nästa Marbella-video. Det är lite spännande faktiskt. Lite läskigt, men som sagt... Slå inte på dig själv för att du säger fel. Du ska inte vara en osäker jävla bitch. Du var ju inte det där och då när vi var ute. Varför ska du bli det hemma nu? Nej, helt onödigt. Ja, thank you. Ah, så kul. Nej då. Kan ni flytta på er så ni kommer till 2 personer? Jag tror inte de får det heller för de har ju ganska så här... Riktlinjer för att vi har dem typ. Ja. Ja, det borde finnas en gräns på hur långt de nära de får gå, ja. Ja, hur fort de tycker jag lovar. Men då hör vi dem. Ja, men hör vi dem nu? Det gör du om du är framåt. Gibraltar tillhörde Spanien i 212 år. Och hittills typ har, vad heter det, Storbritannien haft det i typ 320 någonting år. Sedan 1704. Gibraltar är 6,8 kvadratmeter stort.
Så det är inte så stort alls. Man kan typ gå runt ön. Eller ja, det kan man. Man kan se hela ön när man står på klippan. För att klippan är extremt stor. Jättefint. Gibraltar har 12 km lång kustremsa. Det var den landningsbanan vi var på. Det är fan svårt att hålla balansen bara med fötterna alltså. Det var där någonstans. Alltså hela den här upplevelsen var ju bara wow, so to die for. Det är en av de häftigare grejerna jag har varit med om. För jag tänkte att det fanns inte i chans, en chans i världen att det finns delfiner i Europa. What the heck? Jag tror jag fick med den. Men om jag fick med den så får du den. Ja. Lillevågen och bara... Och vad vackert den är bakgrunden också. Jag kan inte annat än njuta av den här stunden. Så hoppas du tycker det är mysigt också. Ja, den är precis framför. Den är precis framför. Dolphins to the left, dolphins to the right. Det där fick jag. Vi fick det. De första 10 filmerna var ju bara hav. Nu är de ju här liksom. Där, kolla till. Precis här. Jag tänkte att jag skulle få en liten filmstund när jag ser dig och en del film. Oj! Hur många sa att de kunde vara i... Där. Nu fick jag med dig Felicia och en delfin. Nu är de ju rätt lugna. Ja. Gud, mysigt med här sätt. Safari för dem med. Typ. Alltså, jag trodde ju... Det är lilla skruttis. Jag trodde ju att vi skulle få
se delfinerna hoppa långt ut i horisonten så att vi inte skulle se dem helt. Men så blev det ju inte. De var ju precis under oss också. Nej, det är häftigt. Tänk hur många gånger per dag de kör såna där turistattraktion och åker ut med båtar och visar turister. Undrar hur många gånger de faktiskt kommer och leker sådär med båten. Det kanske är varje gång, I don't know. Men det stod typ att de hade 90% chans garanti typ. Och om du inte såg några delfiner överhuvudtaget, då fick man åka en vända till. Och då tänker jag så här. Då räknas det kanske bara när man ser delfinen och inte när delfinen är jättenära under båten, utan då är det nog liksom i horisonten. Men i alla fall, den här restaurangen vi åt på, den var också typ, de hade typ så här rabatt att om man gjorde delfingrejen så fick man 10% på maten. Och i Gibraltar så betalar man med pund istället för euro är ju det som var i Spanien. Och när vi lämnade Spanien så blev det pund istället, för det är engelskt ju. Så ja, det var lite intressant att komma till ett nytt land när man ändå var i ett annat land innan. Jag tror inte jag gjort det innan. Jag tror inte jag korsat landsgränsen till något annat land innan när jag har varit på semester. Jag får dra en funderare på det, helt enkelt. Aj, min fot. Jag har gjort illa foten och jag vet inte om jag kan säga det. Jag kanske lägger upp det på TikTok eller så säger det i nästa video, jag vet inte. Jag har bara varit jävligt klantig. Pinsamt. Tänk att de simmar med. Oh, shit! Va? Så jävla coolt. Ah, kolla! Ja, så himla häftigt. Alltså vad duktiga de är på att simma snabbt. Wow. Vilken lyx att säga, mina fötter är i vägen för delfinerna. Jävla gud. Ja, verkligen. Ja, nu kan jag dö lycklig. Ingen mår bra av övertänkning och överanalysering. Min reaktion, som ni snart ska få se, var reaktionen jag fick av att kolla igenom dessa filmklipp för första gången. Jag är lite hudlös där. Men nu när jag redigerat på denna video i säkert 3 veckor så förstår jag att mina känslor överdriver det hela. Så till slutsats. Jag kommenterar mig på vägens gång när jag redigerar. Och nu vet jag bättre än att slå och sparka på mig själv. Så nu mår jag bra. Men här kommer mina känslor första gången jag kollar igenom filmklippen. Och känslorna tar över. Men utan djup, ingen mig. Men alltså, på riktigt, är jag dum i hela huvudet? Det är alltså, jag verkar tydligen vara dryg. Alltså jag menar ju verkligen ingenting med att typ säga på vissa sätt. Att späckhuggarna kommer inte välta oss i alla fall. Precis innan vi ska gå på. Det gör väl fan inte en bra vän, eller? Nu vill jag varna dig. Är du lätt för att ta in ledsamhet så behöver du inte se resten. Och liksom så här, den där grejen med att jag på landningsbanan typ så här, ja, jag ska skratta till. Du får skicka den. Alltså ett osäkert skratt kan också uppfattas som jävligt bitchigt. Och jag fattar liksom inte så här, man får verkligen en reality check. Och det kan vara både bra och personlighetsutvecklande att spela in sig själv. För man märker hur ens tonläge blir, är, verkar, uppfattas. Och man ska inte gå in på så djupet hela tiden. För man ska inte behöva live in fear of doing wrong hela tiden. Men det finns inte en gnutta procent i mig som vill göra någon illa på riktigt alltså. Och jag blir bara så jävla sur på mig själv. Att jag verkar bitchy liksom. När jag inte menar att vara det. Och vi alla behöver en flock. Och då vill man fan inte vara ett jävla retard. Som är dum mot sina vänner liksom. Jag fattar inte att jag alltså uppfattas så som jag gör.
Och man ska inte vara självkritisk. Så vill jag jäkla mycket. Jag vet inte. Hade jag sagt någonting till Julia 10 år, då hade det varit: stanna inte upp och trampa i det som har varit. Och om du inte märker att du säger någonting fel, så lev vidare. Ja. Och om du säger någonting fel, säg förlåt. Det är kanske inte det bästa tipset jag har till mig själv, men ja, det är någonting i alla fall. Så nu är jag färdig. Men det här säger till sig själv: ta inte allting så seriöst. Ta inte på blodet allvar. Överanalysera, övertänk inte allting. Bättre att leva än att tänka. Bättre att göra än att bara tänka. Folk säger såhär: tala i silver och tiga guld. Alltså, det är fan det värsta uttrycket någonsin. Man ska ju tala, man ska ju göra, man ska ju, alltså såhär, leva. Alltså, du förgör dig själv om du bara sitter och tänker hela tiden. Vad fan gör ni? Är vi jagar regnbåge. Ge mig en gång till, sen är jag nöjd. Använd inte kniv istället för fotfil. Fotfil finns till för att man ska använda den och inte något annat. Så jag har under en hel vecka hoppat på mina tår. Så jag har så här, alltså så här, gått och linkat med fötterna så här, haltat liksom. För att jag kan inte, alltså jag har bara haft fart på tofflor för att jag inte kunde ha på mig skor. Ja. Så det har varit omöjligt att gå på promenad typ med Saga. Och jag skulle vara hundvakt hela den här veckan också, som... Alltså, är nu måndag, tisdag och idag är det onsdag som blir ut den här. Och jag slapp det, så det var skitskönt, för att... ja, jag har verkligen pushat för att komma ut med Saga och bara gått minimalt liksom. Men killarna har fixat resterande. Sometimes life is a bitch. Och man ska inte skylla på livet, för det var jag som gjorde det. Så jag fick min diagnos Asperger och fick på papper att jag är tydligen social awkward. Eller rättare sagt inte kan läsa sociala samspel. Så har jag börjat tvivla på mig själv och därför överanalyserar allting jag säger och gör. Så, därav att jag går ner på djupet. Och det är inte sunt att göra det. Så don't do that. Det har jag sagt flera gånger här i den här videon. Men i alla fall, påminnelse. Yeah. By the way, jag övertolkar ju istället situationer, så att jag övertolkar massa grejer och alla intryck och sånt, och därför blir det att jag sackar efter i konversationerna, för att jag tar in för mycket och det blir inte riktigt kanske bäst rakt ut till allmänheten. Bra att skylla ifrån sig då, men det är faktiskt sanning. Tack och hej för att ni har kollat ända hit. Och ni bara: men hallå, aporna då? Jag bara: nej, inte idag. Det får ni se i nästa video, för den blir allt för lång. Jag har hört att man tydligen inte ska ha så långa videos. Så nu så besparar jag er den tiden, så att ni inte slipper se längre. Stay tuned och kolla och stå på ringklockan när det blir, så blir det notificerat nästa gång nästa video kommer ut. Så att ni inte missar det. Men då ska vi i alla fall fortsätta vara i Gibraltar i nästa video. Och vi ska träffa apor. Och vi ska gå runt lite i Gibraltar. Och sen ska vi åka hem. Och det kommer vara helt underbar väg hem. För kvällssolen lyser jättefint. Så då ska vi också ta lite deep talk, tänkte jag. Så, deep talk. That's me. Och jag kommer inte ifrån det. Jag kommer inte runt det. Om det inte blir deep talk, då är det inte jag. Okej, puss och kram, så ses vi i nästa video. Och då blir det apor. Puss och hej!